Otroligt! Va? Idag är det alltså årets första fotbollsvideo! Otroligt! Och det vi ska göra idag är att vi ska... Det vet vi inte. Nej. Vi ska sköta... Det vi ska göra, vi ska sköta frisparkar och sen vet vi inte vad vi ska göra. Nej, säg bara, vi ska köra frisparkar. Idag ska vi sköta frisparkar. Kör igen, nu. Ska vi köra? Det ska vi! Okej, då börjar jag. Fem skott var, nu kör vi. Nu är det motvind, det är taget. Första skottet på sommaren. Ja. Ni vet vad jag försöker. Han hade potential. Bort. Håll i hatten. Ah, men Olle! Aj! Det går om. Vadå gå om? Du får ha med den i videon om du vill, men den går om. Alla är så ont på riktigt. Nej! Det är bra! Du behärskar. Ja, men det är så... Rasmus och placering, det är, de går inte hand i hand. Ja, men det är så... Vad är det? Så då kör vi! Får vi fram vår inre Zlatan. Absolut. Här har vi en touch på. Det är dåligt. Med ett mål. Blåser dit och det betyder att vi skruvar mot andra hörnet. Första försöket av fem. Oh, ah. Nära. Lugn, det är lugn. Denna jag. Jamen. Ah, det är så dåligt. Du kom i skallen. Nej! Att han tar! Ja. Tyst! Nästan igen, åh fy fan! Dalla! Ja. Last try! Kom igen, nu går den på dig! Åh! Jävligt! Det vi kör nu då, vi kan sätta några fina frisparkar, det löser vi. Ja gud. Åh! Oh. Oh, vilken fin curve det var! Nästan! Hopp, det var nära, kör vi ännu närmare den här gången! Aj, alldeles för högt! Oj! Du har alltså två frisparkar kvar nu. Och det har inte gått så bra än så länge. Aj! Nej! Inte acceptabelt. Sista måste gå in. Aj! Det tog den! Hade det inte varit på den? Det var fin! Det är alldeles för bra mur. Nu är det Olle som kör sista gången. Så man kan göra mål på sin egna kanal. Det är bara Rasmus som har gjort ett mål. Här kan vi skriva. Oh. Ah, och lovligt mål. Oh, oh, målvakt! Sitter den. Varför tar du den? Det finns väl i stort sett inte mycket mer att säga om att detta är fruktansvärt tråkigt. Sitter den! Oj, det här hinner med så att det är sudden death mellan mig och Olle. Nu kör vi. Åh, oh, det är så stämmigt. Va? Va? Det är så bra! Måste sätta, annars blir det vinst för Mappe. Oh, oh, oh! Jävla! Oh! Oh! Du missar, Olle. Bak, vad gör du? Vad fan är den? Där är ju Olle. Gör du? Samma sak igen då. Åh! Ja men... Jonkan. Ja! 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 Ah! Ah! Att vi har missat så mycket nu. Men satte Rasmus den, sätter jag den nu, då åker vi hem till Skåne igen.
Jag tror jag ska släppa in det. Oj, vad roligt. Jag vann en sån här utmaningen, frisparksutmaningen. Otroligt kul, tack så mycket. Väldigt skickligt gjort av båda. Men jag gjorde det sista målet och då vann jag. Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra? Vi hade väl tänkt något utöver det vanliga, va? Okej. Okay. Är det en crossbow? Det är inte så avancerat som det kanske uppbyggs att vara. Är det typ att man får bollen så här och så skjuter in den? Så här går det till! Ja? Va? Förlåt! Så! Och sen... Fast i mål då. Ja. Det är kul ju. Ja, men vi får se. Kör vi på direkten! Sapp! Ja, jag får äran att börja nu, va? Otroligt fint. Tre försök kvar. Kör vi! Åh! Men kast! Sista försöket då. Ett och fem. Aj, vad dåligt. Ett mål av fem. Inte alls bra. Oj, jävla idioter som kollar på den här videon. Nu kör vi. Johannes Jevander har plockat hem den här utmaningen. Nej, det har han inte gjort, eller? Ja, jag har ordet av. Hopp! Ja, vad har vi så hemligt då? Ja, jag säger att sämsta spelaren på plan vann idag. Då fattar ni nivån på försäsongen. Så vi håller i nu och tränar mycket här. Vad sa vi gjorde? Vill ni se mer fotbollsvideos på Olofs kanal? Det säger vi inte. Vi ser på Olles kanal. Åh, fina. 154 Olgard. Olborb. Olborb. Gå in och kika länkarna i beskrivningen och prenumerera på dessa fina här. Så blir det mer fotbollsvideos där som ni kan kolla på. Så att ni får det gott. Nu har vi som vanligt bara en sak att säga och det är hej. Hej då! Det är väl lalligaste outro. Ja, det blev. Låt kameran stå kvar bara. Brick, det blir ingen. Okej, så det var allt för denna fotbollsvideo. Första fotbollsvideon i sommar. Okej, så detta var allt för denna fotbollsvideo. Alltså första fotbollsvideon inför sommaren och första fotbollsvideon i år. Hoppas ni gillar den. Om ni gillar den så tryck på gilla-knappen och prenumerera om ni inte gör det sedan tidigare. Nu så vill jag givetvis att ni tar och kommenterar nedanför vad ni skulle vilja se för typ av fotbollsvideos. För det brukar vara väldigt, väldigt svårt att komma på idéer till fotboll. Mycket av det har man redan gjort. Mycket av det kanske ni vill se en gång till och så vidare. Men ni får jättegärna ta och kommentera olika utmaningar samt annat skoj som jag kan lägga upp på den här kanalen givetvis. För i sådana fall så kommer jag ta mig till de här grabbarna och vi kommer ta och spela in mer fotboll för er. Så detta var då alltså free kick challenge samt någon sorts volley utmaning. Vi kan inte vara i vårt esse i denna video, men som sagt detta var liksom första gången vi nådde en fotboll på evigheter i stort sett. Prenumerera, slå på notifikationsknappen så att ni blir uppdaterade och så har inte jag så mycket mer att säga. Så ni får ha det gitt, ni får ha en bra dag. Sköt om er och hej då!